Rosa, jag missar väl egentligen ett replikskifte så jag begärde ordet här, men det har inte så stort betydelse. Bara en liten kommentar då, Helene. Fossilberoende, det är vi alla, tror jag, vi är helt överens om att det är en stor omställning i samhället som måste pågå och görs väldigt mycket för att nu gå utanför Vårgårda och den omvärldsanalys vi egentligen pratar om här idag. Då. Å andra sidan så är det så att fler människor finns på vår jord. Befolkningsökningen är ganska kraftig och den kommer inte att avta, säger alla. Och fler får också råd att äta sig mätta. Så är det för varje dag som går. Och då måste det också produceras livsmedel och folk bor inte där man odlar idag. Det har ju en enorm centralisering av människor till större städer. Så därför, vi ska ha småskaligt för den som tycker det passar bra, men vi måste också ha ett kraftigt, kraftfullt produktionsjordbruk precis som i alla andra näringsgrenar. Det är det jag vill säga. Då är talarlistan tom och kan vi då anse att debatten om omvärldsanalysen är avslutad? Svaret ja. Och då finns det ett förslag till beslut kan man säga, och det är bara så enkelt att vi tar emot den här rapporten och vi har genomfört den här debatten kring omvärldsanalysen. Kan vi besluta så? Svaret ja. Och då vill jag tacka er för ett bra meningsutbyte där många har fått komma till tals. Jag tror att det är nyttigt emellanåt att ha såna här lite mer allmänna och generella debatter om olika saker. Så tack ska ni ha. Nu har vi sagt i presidiet här att nu ska vi aktionera oss i 10 minuter. Och det innebär att vi 5:30 möts här inne igen och fortsätter sammanträdet. Kan vi göra så? Ja. Svaret ja.